och välkommen till vecka 38. Jag har nytt utseende, tänkte jag. Jag har klippt lugg. Vad tycker ni? Var det fint? Jag är faktiskt himla nöjd och det känns så bra. I alla fall, jag tänkte att ni får hänga med på lite allt möjligt den här veckan. Men just nu så ska jag alldeles strax iväg på en liten sån här mini baby shower för en av mina bästa vänner som snart ska ha barn. Så jag tänkte att jag ska göra en liten blöjtårta. En sån, inte så här jättestor, utan liksom en lite mer mini. Så då ska jag använda Libros Touch nybörjarblöjor. För jag tänker att de är de bästa, jag har hört massa bra av dem. Så jag tänker att ni får hänga med när jag gör en blöjtårta. Här har jag lite grejer, presenter. Och så som sagt har vi blöjor här. Det här är ju första gången jag gör en sån här. Så vi får se helt enkelt. Så här ser det ut hittills. Tada! Det går ändå framåt. Jag tänker att... Ja, jag ska se om jag kan sätta ihop den här nu. Då tar vi en liten gummisnod. Och så tar vi den. Ska vi se. Börjat likna någonting. Eller vad säger ni? Jo, men det här kan ändå bli bra. Och så sätter man band där. Band där. Och band där, så när jag köper lite gulliga. Tänker jag att jag sätter dit de här strumporna typ. Jag ska fortsätta här och så får ni se när den är klar helt enkelt. Okej, så där, nu är den klar. Ta-ta-ta-ta-ta. Det var väl bra. Och så ska jag ha lite cellofan. Jag är faktiskt nöjd för att vara första, för att vara min första blöjtårta. Så här blir det. Tada. Så jag ska jag lite lite kort. Jag gillar att det matchar. Matchy matchy. Nu ska jag i alla fall fixa mig lite och testa lite kläder inför ikväll. För att det är ju så här när man är i vecka 38, va. Kläderna och sådär sitter ju sådär, alltså jag har ju gravidkläder och så, men ja, man börjar bli trött på det här. Jag saknar mina gamla jeans, eller gamla jeans, jag saknar att ha jeans på mig och jag saknar liksom att ha vanliga kläder på mig. Så jag känner att vi kan klämma ut honom snart så jag får träffa honom och att jag kan få ha lite snygga kläder igen. Det var väl det helt enkelt. Men antingen får vi se om vi hörs lite senare på baby showern om jag tar med och filmar lite där, annars så syns vi lite senare. Hejdå. Hallå. Nu är vi på väg på en liten getaway. Vet du? En liten staycation. Staycation. Vart ska vi då? Villa Fridhem. Wow, wow. Vi ska faktiskt dit och bo i deras svit. Så jäkla nice. Så nu ska vi dit innan vi blir päron och lyxa till det lite. Så jag tänker att ni får hänga med på vår lilla staycation där helt enkelt i vecka 38. Nu har vi checkat in här och det är så sjukt fint, jag måste visa er. Och jag har på mig en sån kimono och vi har tagit lite revisbilder med mig och lillen i magen. Som faktiskt blev så bra för det var så fint ljus. Men nu ska ni få se här hur fint vi har det. Så här ser det alltså ut, kolla. Wow, wow, wow. Så har vi fått en lapp här. Varmt välkomna Rebecca och Henrik. Njut av fantastiska sviten och ram varandra. Stora kramar från Ebben personal. Alltså hur gulligt. Också alkoholfritt bubbel. Eftersom att man är preggo. Alltså kolla, det är så fina detaljer här. Hej Henke. Är du nöjd med vårt rum? Fantastiskt ställe. Mm. Vad ska du göra idag? Ska ligga här, äta godis och kolla på tv. Det här är Henke riktigt nöjd med. Den här stora tvn. Och här är det eget kök. Oj, här har vi lite bastel. Vi har köpt godis. Det är ganska små tv här på hotellrum så. Mm. Men det här var ju... Inte här om man ser. Ja. Så här ska ni få se. Är... sovrummet. Och det är såna carpe diem bäddar. Så här kommer vi sova så gott.
Det är perfekt nu innan lillen ska komma. Passa på att sova ut ordentligt. Men alltså det här är det bästa. Ni kan ju tänka er. Jag som är preggo. Så här kommer jag typ ligga tills vi checkar ut. Så jävla härligt. Alltså kolla. Wow. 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 Alltså jag somnade på soffan. Så himla skönt. Som där preggomarna här i vecka 38. Men alltså det var så skönt. Så jag sov, hur länge sov jag? En timme kanske. Så jävla skönt. Men nu har jag precis gjort mig klar. Så vi ska gå och käka middag. Och så ser jag ut. Kolla. Kulan. Så skönt med sån här. Byxdress. Vad har du på dig, Rabuta? Fin jeansskjorta. Och tofflor. Fin va? Vi har faktiskt badat och haft det så himla skönt, tror jag. Visst? Båda är helt slut. Ja, men det var därför jag somnade, tror jag. Ja, men du var ju badat för länge. Ja, men du tyckte ju med att det var så skönt. Jag sa att jag gör inte en enda graviditet till utan badkar. Men vi ska ju faktiskt bygga ut för hus, då ska vi ha badkar. Vi ska snacksa strax gå och äta. Så ni pengar med då. Får se vad det finns för något gott på menyn som jag kan äta som är både preggovänligt och gluten. Nu har vi ätit middag. Jättemätta. Oj, det var så gott. Alltså, ja, så. Nu är det som att jag har två barn. Jag fick en till. God morgon. Då var det dags för frukost. Nu ska jag fånga med. Det är så mycket gott. Nu är det en ny dag och jag och Svärmo ska till Ikea. Där hon. Tack för lunch. Gott, nu ska vi äta och jag har bara hittat galgar. Får se om vi hittar något mer. Hallå gänget, nu är jag hemma igen från Ikea. Jag har filmat inte så mycket där, det har varit inte så helt enkelt. Men nu är jag i alla fall hemma igen och jag är så trött. Alltså jag är verkligen helt slut. Men jag tror jag har kört på så mycket den här helgen. Och idag. För i fredags så var jag först på stan, fixade present och sådär. Och gick massor. Och sen åkte jag hem, fixade jag blöjtårtan och bla bla bla. Och fixade med presenter. Sen åkte jag iväg och var på överraskning. Sen var vi ute och käkade middag. Och sen på lördagen höll vi på att fixa här hemma. Sen höll vi på att göra matbord. Och sen höll jag på att packa och sådär. Och sen åkte vi iväg på en överrättning. Och så bodde vi på Villa Fridhem. Och på söndagen så bodde vi också där. Och sen åkte jag och fick en annan överraskning för en kompis som fyllde 30. Och sen fortsatte vi med matbordet igen. Och sådär. Och sen idag har jag varit på Ikea hela dagen. Och ja, typ var den mellan 10 och 2:30 tror jag. Så alltså hela den här helgen och alla de här dagarna har bara gått i ett helt enkelt. Så alltså nu är jag så trött. Så jag tänkte faktiskt lyssna lite på kroppen. Som jag inte är så jättebra på. Och jag ska faktiskt vila lite. Det har jag faktiskt blivit ganska så bra på. Jag är inte annars så bra på det. Men jag försöker ändå ibland så här att ta en liten nap då och då. Och nu är jag ändå i vecka 38. Så jag känner att det kanske är inte är så jättekonstigt att man är trött. Med tanke på att man har en 3 kilos bebis i magen. Nej, så jag tänker att jag avslutar den här veckan här nu. Så ses vi i vecka 39 istället. Tänkte bara visa lilla magen. Och hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med mig på lite grejer. Men som sagt, så här ser det inte alltid riktigt ut. Utan nu ska jag ha lite mer lugna dagar och vila upp mig. Och tagga inför förlossning när det nu blir. Så här ser magen ut. Som ni ser har den verkligen sjunkit. Ja, så här är den i alla fall i vecka 38. Men
helt sjukt att säga, men vi ses i vecka 39. Ah, hur sjukt. Tänk att jag är vecka 39 nästa vecka. Ah, ja, men vi ses då. Hejdå.